I kväll sänds andra avsnittet av matprogrammet Vegorätt som orsakade en kritikstorm efter sin premiär förra veckan. På sociala medier skrev många tittare att programmet spär på fördomar om vegetarianer. Nu visar SVT sitt stöd för de hånade programledarna. Mikael Lekberg, som är ansvarig utgivare för Vegorätt, säger att man har haft nära kontakt med programledarna efter premiären. Han menar också att programmet fått lika mycket positiva som negativa reaktioner.